Hej, vad kul att vara här. Kul att så många är här. Det jag har gjort är att jag har skrivit en masteruppsats om kommunalt handlingsutrymme att styra mot ökat byggande i trä. Det jag vill idag det är att peka ut kommunen som nyckelaktör för att det ska byggas mer i trä. Lite kort om mig. Jag heter Victoria Kallén. Jobbar som konsult inom strategisk planering på VSP, analys och strategi. Och på ideell basis jobbar med ett innovationsprojekt för ökat byggande i trä tillsammans med tankesmedjan Global Utmaning och är planerare i grunden. Som sagt, kommunalt handlingsutrymme att styra mot ökat byggande i trä, en studie av planeringsförutsättningar, var en masteruppsats man skrev KTH i samarbete med Global Utmaning. Och vad är problemet kan man ju fråga sig. Varför ska det byggas i trä och varför byggs det inte i trä? 2014 så motsvarade utsläpp från bygg- och fastighetssektorn 19% av Sveriges totala utsläpp av växthusgaser. Och det man kan se det är att utsläpp från uppvärmningsfasen, den har minskat stadigt, men inte från byggfasen. Och lite utgångspunkter. Vi kan ju bygga nu med trä i och med att vi har sedan 94 tekniska särkrav som har öppnat upp dörrarna för trä som stommaterial. 2005 så gjordes en nationell strategi för att man skulle öka byggandet i trä. 30% hade regeringen satt upp skulle ha trästomme inom en 10-15-årsperiod, men så har det ju inte blivit. Och vi vet ju från forskningen att byggande i trä kan drastiskt minska klimatpåverkan från byggande upp till 50% jämfört med liknande konstruktion i betong. Varför har det inte gjorts? Det är många som skyller på olika faktorer. Men jag har tittat på Växjö och Skellefteå. Det är två kommuner som visat att det faktiskt är möjligt, trots hinder, att styra mot ökat byggande i trä och också gör det. Vilka är möjligheterna med ökat byggande i trä? Det är ju först och främst att bidra till klimatomställningen och nollvision. Om vi ska klara av klimatmålen så måste vi ställa om. Och sen är det en möjlighet att accelerera övergången till biobaserad ekonomi. Just träet som man använder i byggandet är den finaste delen och det skapar ju en massa restprodukter som vi kan använda i resterande delar av ekonomi. Och sen slutligen är det ju en möjlighet att bidra till hållbar stadsutveckling. Trä är ju ett enkelt material om man vill komplettera i redan befintliga bostadsområden. Och därför kan man ju se det som potential för upprustning av miljonprogramsområden som har halkat efter och som har ett stort upprustningsbehov. Och sist men inte minst, Agenda 2030 kan vi ha i åtanke. Men problemet det är att vi behöver bygga 700 000 nya bostäder och samtidigt behöver vi minska koldioxidutsläppen. Och då säger kommuner att, eller det här var min ingång när jag började undersöka, vad är kommunens handlingsutrymme? Man har ett krav att uppnå allmänintresset. Samtidigt så har staten begränsat kommunala möjligheter att ställa krav. Så att, hur gör man då? Hur gör kommuner? Och det jag vill göra det är att öka kunskapen om olika planeringsförutsättningar som påverkar det kommunala handlingsutrymmet. Och vad är handlingsutrymme? Lite kort, jag har delat upp det i en ganska förenklad modell. Formellt handlingsutrymme utgör av alla formella och strukturella faktorer, regler, lagar, politiska visioner. Och den andra sidan är det kontextuella, så hur jobbar kommunen? Hur kan man inom kommunen jobba? Och där kan det skapas. Använt en processmodell för strategisk planering som heter Forum Arena Court och Charlotta Fredriksson som är väldigt användbar för att i olika skeden när man planerar identifiera skilda förutsättningar. Ni får jättegärna ta en lite närmre titt på den ni som jobbar på kommun för den är väldigt användbar. Man kan säga kort att forum det är det första skedet som handlar om att
identifiera vad är möjligt. Arena är ett skede där man helt enkelt försöker att mejsla fram vägval eller tar vägval. Och sen slutligen i det sista skedet, court, då handlar det om att formalisera. Så att utan det första skedet så är det också svårt att få till det sista. Och jag har i min fallstudie tittat på fyra delar. Mark och exploatering, fysisk planering, kommunalt byggande och sen slutligen en viktig del som är samverkan med samhällets aktörer. För det är så, kommuner har ju mindre möjlighet att på egen hand driva saker, utan man måste ju det finns ju större behov av att samverka för att man ska få igenom målsättningar. Jag börjar med det kontextuella. Vilken roll har de kontextuella förutsättningarna spelat för det kommunala handlingsutrymmet att styra mot ökat byggande i trä? Och jag kommer berätta om lite framgångsfaktorer som jag hittat. Vissa är från Växjö, vissa är från Skellefteå. Med det kontextuella menar jag projektspecifika, hur man jobbar inom kommunen, informella förutsättningar. Det första som jag har sett, det är vikten av att skapa en gemensam bild. Vad vill vi? Ja, men vi vill bygga i trä, men varför vill vi det? Och jag har intervjuat ganska många i Skellefteå och Växjö och frågat just varför bygger ni i trä? Och det är väldigt intressant, för att i Växjö så pratar alla om vikten av att minska koldioxidutsläpp. Och i Skellefteå pratar man om att växla upp näringslivet. Så att det har liksom skapats en väldigt tydlig bild om varför det är viktigt att bygga i trä. Och sen ett annat som är viktigt för det kommunala interna arbetet, det är att förankra och överbrygga olika perspektiv. Det räcker inte med att säga att vi ska bygga i träd och vi tycker alla att det är jätteviktigt, utan det är också viktigt vem kan göra vad, vad är möjligt. Och i ena kommunen så hade politiker i tidigt skede gjort en träbyggnadsstrategi som tjänstemän ska applicera eller genomföra, men den var inte riktigt förankrad och man hade satt upp målsättningar som inte var praktiskt genomförbara. Framgångsfaktorer vidare inom det kontextuella handlingsutrymmet, det är en konkretisering av den gemensamma bilden, och det har gjorts i träbyggnadsstrategier, kommunala träbyggnadsstrategier. Vad ska göras? Och där är identifierat, ena kommunen har haft en mätbar målsättning och en tydlig definition. Vad är en träbyggnad? Och det har visat sig vara bra för att kunna följa upp målsättningen. Också hur ska det göras? Och där är det viktigt att i den här kommunala träbyggnadsstrategin vara ganska så konkret som möjligt. Och sen slutligen, vem ska göra vad? Och en lyckosam faktor där, det har varit ett råd där alla aktörer samlas kontinuerligt och följer upp arbetet. Och sen slutligen för det kontextuella handlingsutrymmet, så är det har jag sett att det är viktigt att träbyggnadsstrategin är en integrerad del av kommunens kommunala utvecklingsarbetet. Så att i Växjö så har man liksom bakat in träbyggande i visionen om ett fossilbränslefritt Växjö. Och man har bakat in det i det regionala arbetet, tänkt trä för ett hållbart Småland. Och det är träbyggande, kommer löpande genom alla dokument och är under ett tydligt paraply. Så att, och det är samma som gäller för Skellefteå. Där har man bakat in träbyggande i sin utvecklingsstrategi om att bli fler medborgare, växla upp näringslivet. Och det också kommer in i alla dokument. Och sen har de antagit riktlinjer för hållbart byggande. Det är frivilliga riktlinjer, men där är träbyggande ett alternativ. Och sen slutligen, om det är några politiker här, så har tjänstemän och alla sagt att det är viktigt att det finns ett tydligt politiskt mandat för att satsa, för att då utvecklar tjänstemän kan hitta på kreativa lösningar. Det formella, vad säger lagen? Vad är möjligt att reglera inom lagen? Vilken roll har då formella förutsättningar spelat? Policy.
sätta ett nationell policy med trä i byggandet som var 2005 hade en avgörande betydelse för att legitimera en kommunal satsning. Så att om det från nationellt plan sägs att det ska satsas på något och man har en policy, då översätts det, och det, ja, det är lättare helt enkelt. Och det har varit också grunden för de här kommunala träbyggnadsstrategier. Men sen har det även varit grunden för flera nätverk. Trästad Sverige till exempel är ju ett nätverk. Och forsknings- och utvecklingssatsningar har också varit oerhört betydelsefulla för att det ska satsas, för att man ska kunna satsa på byggande och trä och för att och styra mot det. Och där har kommunen, både Växjö och Skellefteå, gått in som medsökande. Så att det kommer forskningspengar som akademin till exempel vill dra till sig. Så det har akademi, näringsliv och kommun gått samman och sökt de här forskningspengarna helt enkelt och kunna utveckla träbyggandet. Det är en grund, nationella forskning- och utvecklingssatsningar är en grund för den här trippelhelixmodellen. Mark och exploatering. Framgångsfaktorer där, det är att kommunen har haft en ganska aktiv markpolitik, alltså skapat områden för träbyggande. Och då har ju i Växjö eller Broar till exempel, då har man öronmärkt de här områdena för att utveckla just träbyggande. Och sen i riktlinjer för mark- och exploateringsavtal, där har det inte direkt stått, men däremot har hänvisningar gjorts. Man använt det och hänvisats till miljöprogram. Och i miljöprogram så har man krav på byggande i trä. Och sen markanvisningar har visat sig vara ett väldigt starkt styrmedel för kommunen att få upp byggandet i trä. Och Växjö har använt sig mycket av markanvisningstävlingar där man bara helt enkelt har bifogat träbyggnadsstrategin och sagt att vi vill att det ska uppföras i trä. Och i markanvisningsavtal så har man då formaliserat krav på trä, men man har också formaliserat samverkan, och det här är spännande. I markanvisningstävlingar så skriver man att det ska byggas i trä, och vill ni ha marken så ska ni även samverka med akademin. Så att i det är det ett samverkansavtal. Och sen slutligen så i mark- och exploateringssammanhang så är träbyggnadsstrategin, att bara ha en träbyggnadsstrategi, det utgör ett jättebra underlag i dialog när det ska byggas, som kommunen hänvisar till. Då ska vi se fysisk planering. Översiktsplan har man använt för att ändå föra in lite skrivelser. Planprogram, samma där. Detaljplanering. Vart fokus på möjliggörande planbestämmelser, planbeskrivning, illustrationer. Det går ju i detaljplan inte att reglera byggande i trä, men man kan möjliggöra. Och här är ett exempel på en sån här superflexibel detaljplan. Kommunalt byggande. Där har man styrt det kommunala byggandet i bolagsordning, ägardirektiv. Och sagt att det ska byggas i trä. Ni ska bygga i trä, de kommunala bolagen. Krav på EPD som är en indirekt styrning mot byggande i trä. Offentlig upphandling. Och där har varit, jag trodde att det var ett stort problem. Och det är många som skyller på att offentlig upphandling är ett problem. Men styrningen i både Växjö och Skellefteå har legat i projekteringen. Så att upphandlingsförfarande, val av entreprenadform, det är mindre viktigt. Har man egen kapacitet. Och sen slutligen upphandling av projekttävling för att ge PR. Och här har vi ju Kulturhus Skellefteå som White vann. Slutsatsen. Vad jag kommer fram till? Jo, att processer för att identifiera planförutsättningar i forumskedet och överbrygga olika perspektiv i arenaskedet är avgörande för att skapa legitimitet för kommunens satsning på byggande i trä. Alltså varför ska vi göra det här? Det är grunden. Varför en samstämmighet? Och förankra samstämmighet om vad som ska göras, hur det ska göras och av vem det ska göras. Och jag skulle säga att det kontextuella handlingsutrymmet, alltså hur kommunen jobbar,
formar till viss del det formella handlingsutrymmet i hur man tillämpar regelverket. Det är ingen självklarhet att markanvisningar kan användas för byggande i trä. Men det gör man. Det är inte en självklarhet att detaljplan kan användas för att styra. Men man är kreativ där i och med att man har en tydlig riktning. Det är en liten modell över det. Och här har min handledare på ett bra sätt sammanfattat. Ett bredare angreppssätt. Självklart med utgångspunkt i gällande lagar som beställer byggnader för kommunala välfärdstjänster samt som ägare av allmännyttiga bolag så förfogar ju kommunen över en väldigt bred palett av påverkansformer. Men det är andras motiv, alltså what's in it for us, som utgör grunden för att skapa samverkan genom allianser och framförhandlande avtal. Så att det räcker inte med att göra en detaljplan. Det är någon som ska vilja bygga det och som någon som ska vara intresserad att dra till sig de aktörerna. Tack så mycket för mig. Tack. Tack. Ja. Tack. Tack så mycket, Victoria. Jätteintressant att höra ditt perspektiv. Hej allihopa. Vi hade det här seminariet i Stockholm för några veckor sedan. Och fokus idag kommer vara bostäder. Som ni har hört så kommer vi prata om tre stycken olika bostadsbyggnadssystem och ni kommer ju en del av er åka och kolla på just ett bostadsprojekt. Victoria pratade om möjligheterna för ökat träbyggande allmänt och vi är ju involverade i många olika typer av projekt men jag kommer inte gå in på det så mycket idag. Det är fokus bostäder som sagt. Vi på White har vi är medarbetarägt kontor som en del av er känner till. Vi har möjligheten att sätta en del av vår vinst till att lära oss mer, försöka utveckla kunskap både internt och även tillsammans med er som jobbar med i projekt. Anledningen till att vi nu har ett område som vi kallar för VRL Trä, White Research Lab Trä, är många. Vi känner ju, som Victoria också nämnde tidigare här, till klimataspekterna av trä delvis. Alltså, trä är en av möjligheterna, tror vi, för ett mer klimatanpassat byggande. Och i Sverige har vi idag en stor del av marken täckt av skogsråvara. Vi har också möjligheterna näringslivsmässigt att öka träbyggandet i Sverige. Som Skellefteå tänker att det är en del av deras strategi. Victoria nämnde lite grann också anledningen till att vi inte har byggt. Vi hade ju en stor andel städer som brann ner. Och man bestämde sig för att vi ska inte ha trästäder i den omfattningen för att vi ska begränsa bränderna. Men genom det är det direktiv om där vi egentligen styr mot funktion i byggnaderna. Klarar träet brand så får vi bygga hur mycket vi vill i trä. Så kan vi nu bygga mer än två våningar i trä sedan 94. Trä växer som sagt i skogen och det gör inte betong och sten. Det är någonting som vi plockar ut ur jorden och som vi sen har en allt mindre mängd av om vi inte återanvänder. Trä andas koldioxid, släpper ut syre. Ett hållbart skogsbruk är också en del av en mer hållbar framtid, tror vi. Victoria nämnde också det här med att vi har ju energieffektiviserat våra byggnader allt mer. Förr så byggde vi kanske byggnader som inte var så energieffektiva. Men med allt mer byggnadsmaterial vi isolerar våra byggnader så har vi en klimatpåverkan av byggnaderna som motsvarar egentligen lika mycket som vi bygger in i byggnaden. Motsvarar den livspåverkan av byggnaden. Så om man tittar på det här diagrammet så visar att vi förr kanske hade mer en förbrukning av byggnaden som bidrog till klimatpåverkan, så har vi nu en lite mer jämställd fördelning mellan att vi bygger in ganska mycket material och den klimatpåverkan motsvarar 50 års användande av byggnaden. Dags att titta på hur mycket vi kan minska även klimatpåverkan av själva stommen. Och klimatpåverkan av trä är, som Victoria också nämnde, 50% av ungefär betong. Det har man gjort i studieexempel på. Men vi är lite ställer oss inför en del utmaningar. Det är inte helt självklart såklart att bygga med ett material i trä. Vi nämnde brand som en fråga.
Man ställer sig funderande till fuktproblematiken, möglare. Vi vet att det är en del utmaningar med att bygga för akustik. Och man tänker sig att det kan vara ett problem med att underhåll, att det är dyrt att bygga. Men samtidigt, trä är ett lätt material. Det är också väldigt snabbt att bygga med. Vi har inga torktider. Transportmässigt så kan man komma ner till en tiondel av transporterna, för att trä går att lasta i större utsträckning på en lastbil än vad man kan göra till exempel med betong. Produktionstiden är också kortare när det gäller trä, som sagt, för att det är behöver inte vänta på att träet ska torka mycket snabbare än när man gjuter betong. Brand då. Det som skiljer, om man pratar om en gammal sorts träregelstomme till exempel till en modern massiv trästomme, är att en massiv trästomme har möjligheten att motstå brand på ett annat sätt. När träet antänder så får du förkolnande skikt som skyddar invärtes träet mot fortsatt brand. Däremot såklart övertänder en byggnad, så det är dels farligt för de som vistas där, och till slut brinner ju byggnaden ner. Så vi måste se till att vi klarar av personsäkerhet och att vi kan stoppa spridningen såklart. Men även det finns det lösningen på idag. Vi har flera system som visar det. Och när det gäller fukten i träet, det vi vet är att kommer fukten in så måste den komma ut igen. Trä är jättebra på att suga upp fukt, och det är ett problem. Men det är också väldigt snabbt på att torka ut. Så kan fukten bara komma ut igen så har vi ett mindre problem. Självklart måste vi också stoppa att se till att det inte blir fuktigt. Vi måste se till att detaljerna i fasaden är väl utformade så att inte vi blöter ner byggnaden. Och även under byggtiden att man ser till att det hinner torka ut innan man bygger på med nästa material. En av anledningarna till att vi tror att man också bör bygga mer i trä är att vi faktiskt mår bättre i trähus. Vi känner kanske till att går man ut i en skog, upplever man naturliga material, så känner vi oss lugnare. Och det är bevisat i en del studier att vi faktiskt har ett bättre mående när vi ser och upplever naturliga material. Det finns en norsk studie som har visat just att man får en snabbare återhämtning, man behöver mindre medicin för man har upplevt mindre smärta, man har ett fysiskt också lägre hjärtfrekvens, man har lägre stressnivåer och man kan bli utskriven tidigare till exempel från ett patientrum. Det här är ju självklart lika viktigt i andra typer av byggnader som skolor eller i bostäder, så känner man att det är en annan typ av klimat, man känner att det är ett annat ljud, det är ett annat typ av en annan luftfuktighet. Trä buffrar fukt, släpper ifrån sig fukt på ett annat sätt än ett dött material som sten. Vi har olika sätt att hantera underhåll av trä. Trä som inte behandlas alls klarar sig ganska bra. Men det är ju beroende på vilken typ av kvalitet. Har det möjlighet att torka? Och man har gjort en hel del undersökningar på hur man kan behandla trä och se kan vi fördröja den här processen med när man måste behandla igen och så vidare. En sak som vi pratar en del om idag inom arkitektkåren är väl liksom att idag gestaltas många hus som de gyllenbruna nysågat virke som det skulle kunna vara. Men de flesta, eller allt trä, grånar, det kan man väl säga. Och det behöver inte betyda att det är sämre när det är grått, men det blir grått om du inte gör någonting. Och låter man träet bara vara grått och låter man det se till att det torkar, så kommer det som sagt behövas ganska mycket för att det ska utsättas för röta om det inte är kontakt med mark till exempel, det kan suga vatten. Som sagt, vi har en hel del fördelar, och anledningen till det är att vi tror att man kan bygga mer i trä. Vi kommer gå igenom de där tre stycken olika typer av byggsystemen idag. Volymselement, hela barksystem och massiva korslimmade skivor och plattor. De moderna byggsystemen som vi har att jobba med i bostadsvärlden idag.
Vi har en del erfarenhet sedan tidigt med Martinsson och Lindbäcks. Jag tänkte hoppa över det nu för att jag ska bli snabbt bara berätta om. Vi har en hel del projekt på gång i bostadssidan. En hel del här på Göteborgskontoret. Och en gäng i Stockholm också. Och lite snabbt vunnen tävling i Årstafältet. Kvinnohuset i Örebro kommer Fredrik berätta mer om. En markanvisning vunnen i Stockholm. En till i Stockholm. Det här är exempel på olika typer av bostadsprojekt som kan såklart gestaltas på massa olika sätt. Fasadmaterialen behöver inte alltid vara trä, men det är en del av vår skandinaviska tradition. Det är något som vi gärna visar upp, att det här är en träbyggnad. Det här är ett exempel som ni kommer gå in på mer om volymselement studentbostäder. Det projektet håller på att byggas alldeles strax. Vi har jobbat i kombination med tegel. Här är också ett planskede som snart drar vidare. Jag vill tacka så mycket och jag hoppas att ni fortsätter bli inspirerade av de projekten som nu kommer gå in på lite mer djupare. Det är väl dags för Janne. Då tänkte jag så här att jag har gått och funderat lite på att varje gång man ska prata om trä eller finns någon chans att gå och lyssna på folk som talar om trä så kommer det väldigt mycket folk. Och vi är väldigt glada att ni har kommit hit idag då. Och då är jag så här, vad kan det bero på, brukar jag fundera på. Varför är folk intresserade av trä? Och får jag få vara lite djup så där i början då, så har jag tagit med en dikt av Harry Martinsson här då. Som ifrån hans naturlyrik då början på 70-talet. Där han skriver då om vår, ska vi säga, kärlek till naturen. Och framförallt den här då, han skriver om vårt förhållande till granen. Någon kärleksförklaring till granen då. Och det tror jag är att genom årtusenden då så har på något sätt träet vuxit in i våra gener. Det finns där och vi tycker om trä. Det är väldigt, väldigt få som säger att jag tycker inte om trä. Hatar trä. Utan alla kan känna att ja, men det är rätt mysigt, det är rätt fint med trä då. Och då, när vi då ser här nu att ryktet går att vi kan börja använda trä på ett helt nytt sätt då. Vi hörde här att 30% sa du till 2030 och man tror att 2020 ska vi uppe på en fjärdedel, en femtedel av alla flerbostadshus då ska byggas med en stomme av trä. Och då börjar ju plötsligt trä bli väldigt trendigt. Och man börjar på något sätt återupptäcka hur fantastiskt material trä är då. Trä går att använda till mycket, mycket mer än bara bostäder. Och nu hör vi också att det är miljömässigt väldigt, väldigt bra. Och det är ju någonting som vi tillsammans måste ta i då, att vi måste minska det här miljöpåverkan. Och är det då tillsammans så är ju ett trä till och med ett socialt material. Och här är illustrerat av en tandemcykel då i trä. Men det är det jag ska prata om. Jag ska prata om två stycken olika sorters system då. Det ena är volymelement och det andra är det här massiva träbyggnadssystemet CLT-teknik då. Ett korslimmat trä. Och det första jag börjar med, det är ett projekt här i stan som är under uppförande då. Och det är ett volymelement som vi har gjort tillsammans med Lindbäcks i Piteå. Och det är en markanvisning som vi gick vidare i. Och frågan de ställde till oss, det var så här: kan ni rita ett framtidens studentboende på en tomt, speciell tomt i Göteborg, som samtidigt ska vara så flexibel så att ni kan använda det på andra tomter? Och så här såg tomten ut. Den ligger ute vid Lindholmen. Strax bakom Lindholmsskolan då, eller den här Lindholm Science Park då. Alldeles på gränsen till det här, ska vi säga, kulturintressanta arbetarbostäderna till hamnarna då. Och till vänster uppe ser vi Göteborgs första torrdocka insprängd i berget då. Så det är väldigt kulturhistoriskt intressant läge. Och våran idé tillsammans med Lindbäcks, det var att vi sa att vi ska göra något som är platsanpassad prefab. Vi vill bygga en kloss som vi kan stapla upp på varandra
bredvid varandra. Och vi kan använda det på alla möjliga olika sätt. Då. Och när vi har fått upp vårt system så ska vi kunna rycka bort en liten kloss. Och då få terrasser. Vi kan få gemensamma lokaler på det sättet. Då. Och platsanpassat ska vi göra med taket. Det är det vi kan bygga på plats. Då. Då har vi ett system som man skulle kunna använda på flera ställen än just här. Då. Och ta tillvara på dem och de förutsättningar vi var tvungna att titta på även på den här tomten. Då. Så här såg grundmodulen ut. Och våran tanke då när det skulle gälla framtiden, det var att kan vi pressa den lite till? Kan vi ta en halv meter på den motsvarande då vad man normalt gör? Så skulle vi kunna lägga den här halvmetern någon annanstans. Och lite Robin Hood-princip då. Tar vi lite här, lägger lite någon annanstans så kan vi få en hel del gemensamma ytor då som skulle kunna utnyttjas för studenterna då. Och vi har kallat det för sociala hubbar. Så här såg den ut. Och den var alltså oerhört pressad och vi har försökt liksom att tänka igenom hur ser en sån här modul ut då. Fanns det lite olika varianter? Det fanns någon variant i hissarna. Men man skulle kunna stapla dem bakom varandra. Man skulle kunna sätta bredvid varandra. Och man skulle sätta flera i rad. Då, och fick då på olika sätt olika storlekar. Då. Alltid i samma modul och med samma byggnadsteknik. Då. Och den här modulen skulle se ut så här. Och då har vi försökt sådär, riktigt pussla. Då, att vi skulle ha den här, ska vi säga, installationsväggen som en programvara i datorn som man skulle kunna byta ut om det kom ny modern teknik. Då. Utnyttja alla utrymmen under sängen, på väggen och hitta möjligheter att dra ut skivor och med all modern teknik då bygga in i det här studentrummet. Då. Man skulle alltså kunna sitta på sitt rum och se om det fanns någon soffa i återvinningsrummet som man skulle kunna gå och hämta eller köpa. Då. Så här såg tomten ut. Och förslaget blev då 3 stycken lameller på det sättet där vi försökte dra isär gavlarna för att få ner den här skalan på husen. Det blir ju ganska breda hus i annat fall. Då. Och på baksidan mot den befintliga bebyggelsen så ville vi sluta gatorummet. Så det blir en tät fasad åt det här hållet. Då. Här ser ni lite fasader. Och sektionen skulle se ut så här. Då. Tomten var gjord i 3 nivåer. Så vi skulle kunna luta och få in ganska mycket sol. Och de här nivåerna skulle kunna anpassas till varandra. Så vi kunde gå mellan olika nivåer då och ändå komma in på rätt ställe. Vi har också en tanke på att taken skulle då utformas lite så här med snedtaknak då. För att nå den optimala vinkeln för solfångare eller solceller. Då. Och den är till vänster här då. Och varför inte när man ändå bygger upp en sån här enhet. Skulle man inte kunna använda till loft och få lite speciella lägenheter längst upp då. Så här ser lägenhetssystemet ut. Och ni ser det är ett väldigt, väldigt enkelt system. Det är korridorer och det finns några sådana här delar vi har dragit bort. De här sociala hubbarna, gemensamma hubbarna. Och då har vi försökt lägga dem i de lägena som är absolut mest attraktiva. Då. Och här är en bild på en social hubb. Och tanken var då att hyresgästerna eller studenterna själva skulle kunna få bestämma lite vad de här hubbarna skulle innehålla. Så här har vi en utsiktshubb i absolut bästa läget där man kan titta på när Stena Line kör in sin båt till kaj. Och materialet, vi resonerade så här då. Det var rätt roligt då. Vi sa så här, vi bygger en historisk byggnad med volym betraktat då. Så att man ska känna igen hur huset ser ut i förhållande till det gamla då. Men materialmässigt sa vi, så är ju det här, det ligger mitt emellan träkåkarna och den här varvsindustrin, tidigare varvsindustrin då. Så vi byggde ett trähus och så sa vi klädde med rostfri plåt, både på tak och på väggar. Då skulle det kunna se ut så här då. Utom där man rörde sig, där vill vi ha trä. Så det var ett trähus klätt med plåt då. Och vi vann den här tävlingen och Jörgen sa så här att ja, ni vinner den här tävlingen. Men ni får absolut inte bygga med rostfri plåt. Och materialmässigt så innehöll det var väldigt, väldigt få material. Det var trä och det var plåt. Men så sa vi så här, skulle man inte kunna använda en större del av återvunnet material? Och då började vi snegla på det här att man kan göra bänkskivor av gamla telefoner. Och då tyckte vi så här, det var väldigt socialt då. För att den här Televerkets gamla slogan, jag är aldrig längre bort än din närmaste telefon, skulle passa väldigt bra på bänkskivorna. Det fanns telefoner överallt. Och så här såg det ut i våra tävlingsförslag. Om ni inte ser vad som är nytt så är det väldigt, väldigt bra. För det var ju våran tanke då. Och jag kommer inte berätta vilket det är. Sen har vi jobbat vidare med detta på, med
med Göteborgs kommun då. Och så här ser planen ut idag, och det är den här man bygger för fullt ut idag då. Och man känner igen, ni känner igen er. Man ser de här gavlarna som drar ut för att få ett smalare hus. Men vi har fått backa på att göra ett tätt gaturum mot uppåt mot norr i det här fallet då. Utan där har vi fått öppna för att hyresgästerna ska få se ut emellan då. Och den stora ändringen där då, att fasadmaterialet måste vara av trä. Och det är med blandade tjänster vi har hållit på och jobbat med detta då. Och kravet är då att det ska vara historiska fasader mot gatan. Men mot gården så var vi lite friare då. Och det här är en gårdsbild, och ni kommer ihåg hur den gamla såg ut. Och gatufasaden då är väldigt jobbad på samma sätt så som de här, ska vi säga, arbetarbostäderna fanns vid sidan om. Det är det här som håller på att byggas idag då. Och gör vi samma bild igen så ser ni här då, och skillnaden är då att färgsättningen är då ljus. Och i förra fallet var den då lite mörkare, den här rostfri plåt. Och så här ser det ut idag, och ni som är intresserade tycker jag ska åka ut och titta då. Nu har man på att lyfta, man började vecka två och lyfta de här modulerna. Då kommer det en modul för varje rum, man säger så. Och man lyfter alltså fram till vecka 6, som man lyft på i storleksordningen en bra bit över 160 moduler. Så det går väldigt, väldigt, väldigt fort att bygga. Så ska ni titta, så ska ni åka ut nu. Det är 6 lastbilar som kör kontinuerligt från ett mellanlager ute i Partille. Så det går väldigt fort. Och man är klara med 2 hus, man har 1 hus kvar nu då. Det andra projektet jag ska berätta om, och det är det vi ska åka och titta på då, det är ett massivt träsystem i CLT då, med KLH som leverantör från Österrike. Och det är Frostali, det är Fristabygg som är entreprenör. Och Skövde är faktiskt också en sån här stad som ingår i det här trästad som du pratade om innan då. Och Skövde är inte alls så känt som Växjö och Skellefteå då. Men de ingår i det här Trästad 2012. Och där har man gjort ett politiskt program, bland annat för det här Frostaliden då, som ligger lite i utkanten av den centrala stadskärnan. Det ska byggas 1200 bostäder, en stadsdel för 4000 människor då. Och våran beställare, vi blir kontaktade och frågar om vi var intresserade av att få rita trähus. Och vi är alltid intresserade av att rita trähus. Så vi börjar fundera på hur ska ett sånt trähus kunna se ut då. Och vi tittade framförallt på förebilder från Österrike. Och här ligger tomten, och den ligger alltså på sluttningen av Billingen, det stora fritidsområdet. 2 kilometer norr om stationen, så det är fortfarande väldigt centralt, nära sjukhuset. Och tomten ser ut så här, och jag vet inte om det är sant, men de lär ha berättat att det här är ett djävulshål, säger jag. Men det är ju inte bra om man ska bo vid djävulshålet då, men det funkar så att när inlandsisen drog sig tillbaka så blir det glaciärer som rann ut, och då blir det gropar, stora, väldigt stora gropar. Och de här tomterna ligger på kanten på den här gropen. Jag tycker det är väldigt vackert då, för man har ju en väldigt fin västerslutning ner mot det här grönskande hålet då. Det var 3 tomter som kommunen släppte. Och det här sa man så här, precis det du är inne på då, att vi släpper de här tomterna, men ni är tvungna att bygga stommar i trä. Alltså i exploateringsavtalet så styrde man det då, bygga i stommar av trä. 3 stycken får de samtidigt, och de pratar ganska mycket med varandra. Och det intressanta är att vi kom i mitten, vår aktuella tomt, och de här 2 andra, de var ganska sura. De var inte intresserade av att bygga i trä, utan de försökte att få bort det så mycket som möjligt då. Och vi satte oss med våran beställare och resonerade så här då. Men tänk om det är som en miljöbil då, att man för 10 år sedan så var det lite töntigt att åka med en miljöbil då. Nu är det lite töntigt att inte åka i en miljöbil. Tänk om samma sak gäller när det gäller bostäder. Tänk om det är så att kunderna säger så här: jag är beredd att betala lite mer om jag får en sund bostad. Ett sunt material, och jag kan bidra till att vi inte förstör vår miljö då. Och det var vårat, det var liksom våran mantra på något sätt då, att det här var en win-win-situation. Vi ska visa att det är trä, tvärtom. De andra sa, det ska inte synas, det vill inte folk ha. Vi sa tvärtom, det är klart det ska synas. Absolut. Och vi började skissa, och på våran tomt så var det möjligt att bygga högt eller lågt. Och vi tittade på 2 alternativ, 1 punkthus och 1 lamell då. Och vi var väldigt inspirerade av det här norska museet, är det väl egentligen då. Så vi sa att det behöver inte vara träfärgat, det kan ju vara målat i en mörkare ton kanske då. Men systemet är väldigt, väldigt enkelt. Vi sa att det ska vara ett enkelt hus, det ska vara ganska litet, för vi fick inte bygga mer än 8 våningar då. Och vi gjorde ett system som såg ut så här. En källare,
Vi gjorde ett normalplan då med 4 lägenheter, 2 3, 2 2. Försköt de här delarna lite ifrån till varandra. Och det finurliga var då att vi kunde liksom flytta yta mellan lägenheterna och kunde få 3, 4 och 1. Och i ett sent skede kunde man då bestämma vilken lägenhetsfördelning man ville ha då. Längst upp så föreslog vi då en gemensam terrass med en bastu med utsikt över Billingen då och kvällssol. Det blev det inte, utan det blev 2 stora, fina, lyxiga lägenheter med eget pantry på altan. Men det är inte fel det heller, brukar jag säga. Sektion ser ut så här. En bottenvåning i betong. Ett trapphus i betong. Allt annat är trä. När vi började med det här så var trapphuset i trä också. Sen enades alla byggherrar att åtminstone trapphuset skulle vara i betong. Och vi ledsna då fick vi rita om det här till betong. Men samtidigt så tyckte vi nog att när vi började känna på det, att det var rätt häftigt det, att man kommer fram till ett hus i trä. Man går in i den här betongtrapphuset. Man åker upp där, det ska vara lite rått, det ska vara lite dålig belysning och sådär. Och så öppnar man sin dörr och då flödar liksom, det luktar trä och det är ljust och fint. Så vi var rätt nöjda där. Och man löste väldigt många tekniska problem med ett betongtrapphus då. Man fick nya i och för sig, men de flesta var faktiskt bättre i betongtrapphuset då. Och sen ändrade de sig igen och sa att nu ska vi bygga ett trä. Då blir vi lika ledsna åt det hållet då, för då hade vi liksom kört in när det skulle vara betong. Det slutade med betong. Och tekniskt sett så har vi löst, allting ligger i den här betongkärnan då. Alla installationer, alla tekniska utrymmen ligger i betongkärnan. Så att man kan nå då och förvalta de här och titta och underhålla dem från trapphuset. Så här tyckte vi att fasaderna skulle se ut. Och då var vi fortfarande inne på att bygga ett lågt hus för att få in så mycket sol som möjligt och ett lite högre hus. Det slutade med att vi byggde 2 punkthus. Vår beställare tyckte att då slipper man betala projekteringskostnader för båda 2. Och det är ju sant i och för sig då. Invändigt då så har vi sagt så här, att här ska det verkligen synas att det är trä då. Så alla väggar är av massivt trä och glaserade. Golvet är av pigmenterad ek. Och det enda stället där vi tyckte att det inte skulle vara trä, det var taket. För då kände vi att det kanske blir lite för mycket. Det blir lite för mycket bastu eller det blir lite för mycket sportstuga. Så där sitter det gips. Men rummen ser ut så här då. Och vi ville verkligen få fram den här känslan att det luktar trä. Här ska det vara sunt. Varje gång man blir frisk när man kommer hit. Det ska man känna. Så här ser husen ut när de är klara. Och det är cederspån på fasaden. Det är korten på sockelvåningen för brandtekniska skäl. Och det ska stå i en, ska vi säga, en äng av lavendel. Och byggplatsen ser ut så här då när man sätter elementen. Idag är båda husen uppe i full höjd då. Första inflyttningen i första huset till semestern. Och det andra huset flyttas in i höst. Och där tänkte jag sluta. Jag är jätteförtjust i trä och så här då. Men jag vill också påpeka då att jag tror att man ska vara lite försiktig med att vara väldigt ensidig och säga att det ska bara vara trä. Eller det ska bara vara det eller det systemet. Jag tror att man måste komma fram till att man... Det bästa är att hitta hybrider. Man använder det materialet som är bäst för att lösa den uppgiften man har tänkt sig då. Och så använder vi så mycket trä som vi kan då. Och det är vi liksom skyldiga oss själva för att lösa de här miljöproblemen då. Och framförallt ur miljösynpunkt tycker jag vi, så mycket trä som möjligt. Men man får inte vara dumtristig, kan jag tycka, och liksom stirra sig blind på något sätt. Tack. God morgon. Fredrik Hedvall heter jag och jag kommer från Whites kontor i Örebro där jag jobbar som arkitekt. Jag är medlem av bostadsnätverket här på White tillsammans med Jan och andra som är intresserade av bostadsfrågor. Och jag jobbar nästan 100% med bostäder i olika former och typer. Och jag ska berätta om 2 projekt vi har på gång i Örebro som använder ett pelarbalksystem från Moälven som heter Trä 8. Och att bygga med pelare och balkar, det är ju ingenting nytt. Det är ju ett sätt att bygga som används i hundratals, om inte tusentals år. De äldsta husen som är byggda på det här sättet i Europa är runt 1000 år gamla nu.
Och i Japan finns det ju tempel som är 1500 år gamla som är byggda med pelare och balkar. När man tittar på de här bilderna bredvid varandra så kan man tänka att det inte är mycket som har ändrats. Liksom, de ser ju väldigt lika ut ändå. Men det är ju en del skillnader ändå. Nu för tiden istället för att använda massiva balkar och pelare så använder vi förädlade träprodukter. I det här fallet är det limträbalkar och limträpelare. Det andra som har ändrats det är ju att istället för att använda att bygga upp bjälklagen med balkar och brädor så använder man prefabricerade element. Och i vårat fall så ser det ut som då är det i form av kassetter eller bjälklagselement som prefabriceras och lyfts in på plats. Jag ska börja med att berätta lite om ett projekt i Örebro som heter Kvarter Fallskärmen. Och Fallskärmen är byggt i ett område i Örebro som heter Södra Ladugårdsängen. Ligger ungefär 2 kilometer söder om själva stadskärnan i Örebro. Så att här har vi centrala Örebro. Och här är ju det här nya bostadsområdet. Och så ligger det ungefär 2 kilometer från universitetet. I våran etapp, det här var ju en markanvisningstävling som White vann tillsammans med beställaren John Ekström Bygg som är en lokal hyresrättsförvaltare. Och själva markanvisningen gällde ju hela det här kvarteret, den här etappen där vi och 6 andra byggherrar fick då samarbeta i en gemensam förstudie med kommunen där man tog fram gemensamma lösningar för gårdsutrymmen, gårdsstråk och idéer om gestaltning och hållbarhetsidéer försökte man lösa tillsammans med de andra byggherrar och Örebro kommun då. Vi jobbade väldigt tätt med vår granne till söder så att vi delar ett garage här så att garaget för huset till söder och vårt hus är ju sambyggt. Det är ett bostadshus i 5 våningar men hela entréplan i största del är ju upptaget av en förskola som är 6 avdelningar stort. Det finns plats för ungefär 120 barn. Och huset är L-format och ramar in den här förskolegården då som är 3000 kvadratmeter stor. Det som sagt är ju en trästomme men det är ju inte så där jättemycket trä i fasaderna. För det mesta är det vitputs som fasadmaterial men sockelvåningen klädde vi i värmebehandlad furu och sen de här små kuberna ute på balkongerna, det uteförråden är också klädda i värmebehandlad furu. Ovanför förskolan är det ju 4 våningar med lägenheter, väldigt små kompakta hyresrätter. För det mesta är det 2-år, men några 3-år och 4-år i olika lägen. Eftersom en sån stor del av gårdsutrymmet och friytan blev ju upptagen av förskolegården så valde vi att angöra en liten, ja inte liten, en ganska rejäl takterrass som är med både trall och grönska för att ge boende en uteplats också. Huset, vi använde ett hybridsystem som Janne pratade om. Det är ju blandade system. Som sagt, det här är ju vårt garage som är platsgjutet betong. Och sen ovanför garaget så byggde vi vårt trapphus med hiss och trapp och hall och lite teknikutrymmen. Det byggdes med prefabricerade betongelement. Och den här kärnan blir ju ganska viktig. Den förenklar själva resningen av trästommen.
Så att Moälven uppskattar när man bygger på det här sättet, för då finns det någonting vertikalt på plats som de kan fästa sin trästomme på och utgå ifrån. I nästa etapp så börjar man resa själva stommen. Så att det är ju pelare och balkar kommer ju upp i det här skedet. Pelarna är ju lika långa som huset är högt, ser man här. Och balkarna lyfts på plats och fästs med de här balkskorna i stål. Där. Nästa steg är att lyfta in de här bjälklagselementen då, eller de här träkassetterna som man ser här. Och de är ju uppbyggda. Det är en tunn KL-skiva längst upp, ungefär 50 mm. Och under den här KL-skivan är ju bara ett ramverk med träreglar och isolering. Tyvärr så ville Moälven inte låta oss att använda det här utrymmet. De här bjälklagskassetterna är väldigt djupa, ungefär 50 cm djupa. Men de ville inte låta oss att installera, att ha el eller vatten eller ventschakt i de här kassetterna. De är lite oroliga med brandlösningar och akustiklösningar. Men jag har ju hört att i senare projekt så har de tagit fram lösningar för hur man kan göra det här på ett bra sätt nu. Så att utvecklingen sker snabbt. Så att nu kan man tydligen använda det här massiva utrymmet i bjälklagen på ett bättre sätt. Trähus är väldigt lätta i jämförelse med betonghus och stålhus. Och det är ju att de blir väldigt starkt påverkade av horisontella krafter, vind till exempel. Så att man ser ju ganska rejäla vindfackverk i vårt hus. Vi har 4 stycken sådana här. Och de kommer också prefabricerade och lyfts in på plats. Och sen i vissa fall i vårt projekt så slängde konstruktören in lite stålbalkar här. Speciellt under loftgångar och balkonger så tyckte de liksom att limträbalkar skulle kunna ha funkat. Men de blir ju alldeles för djupa för att vara rimligt. Så att här har man använt lite stål också. Balkonger och loftgångar är också uppbyggda med limträ. Och bjälklagen då på loftgångarna är limträ. Och också skärmväggarna mellan balkongerna är KL, korslimmat trä. Så det är ju verkligen ett hybridsystem. Det är ju både platsgjuten betong, det är prefabricerad betong, det är limträ, det är KL och stål i det här projektet. Och sen så utfackningsväggarna byggdes på plats på ett väldigt traditionellt sätt med träreglar. Brand i vårt projekt, för det mesta är det enkapslat att vi skyddar limträstommen bakom lager av gips. Men i vissa delar, speciellt i förskolan, ville vi ha en synlig trästomme. Och där valde vi att liksom bara överdimensionera elementen så att de skulle kunna tåla branden. Och i loftgångarna fick vi då behandla med ett flamskyddsmedel att pensla på. Flamskydd där, transparent, en lack helt enkelt. För att hantera ljudakustik, det är ju ett problem, så löses det väldigt mycket på samma sätt. Liksom om man löser brandproblemen så löser man ju ofta akustikproblemen. Det viktigaste är ju att gipsen får monteras på distans från trästommen, att de inte är monterade direkt på pelar eller barkar. Och sen så tänkte jag bara visa väldigt snabbt ett bildspel från ett infillprojekt som vi har jobbat på, Kvinnohuset i Örebro. Trä är ju väldigt lämpligt för infillprojekt, liksom små, trånga tomter där det inte finns rum
för byggmaterial. Så att i det här projektet använder man det som kallas på engelska just-in-time delivery, att man bara levererar de byggnadselementen som behövs just för den dagen. Inget lagras på plats, man lyfter nästan direkt från långtradaren och monterar det på en gång. Vet du, jag tror nästan vi får runda av där. Ja, absolut. För vi har blivit lite sena. Jag heter Daniel Stenqvist och är arkitekt här på Whites Göteborgs kontor. Och mitt intresse för träbyggnad vaknade min tid på Chalmers, där jag med mitt examensarbete försökte argumentera för höghus med bärande trästomme. Sen började här på White och mitt intresse har blivit djupare och djupare. Och tillsammans med Janne har jag bland annat ritat massivträhusen i Frostaliden i Skövde. Som Emily sa tidigare så ser vi på White trä som ett viktigt verktyg för att bygga ur ett mer hälsosamt perspektiv, där människans upplevelse av det byggda står i fokus. Vi har ett ansvar att gestalta byggnader som minskar vår klimatpåverkan, helt enkelt. För att skapa en mer hållbar framtid så träbyggar en given del i vår materialpalett. Ett material som dessutom finns i överflöd precis intill knuten. 70% av Sverige är täckt med skog. Att det är ett material med värdefulla kvaliteter både visuellt och konstruktivt är ju inte saken sämre. Därför har White satsat på ett eget fokusområde för trä, White Wood, som är en del av vårt bredare forskningsmål. Inom ramen för träforskningen så har vi ett flertal projekt på gång, ofta knutet till projekteringar vi håller på med. Och min presentation här idag handlar om en sån erfarenhetsöverföring för att vi fortsatt ska bli skarpare på träbyggnad. Och som ni såg i Emilys presentation så har vi en mängd olika aktiva projekt där trä är en bärande del. Från offentliga byggnader med stora spännvidder till betydligt mindre projekt där trä också traditionellt har varit mer använt och kan bli ännu mer i framtiden. Så Whites resa mot ett bostadsbyggande i större skala med trästomme, det startar egentligen i Sundsvall med projektet Inre Hamnen som stod klart 2006. Sedan dess har allt fler projekt följt efter, där tre tydliga konstruktionssystem för träbyggnader har utkristalliserat sig under årens gång. Och vi har för tillfället tre projekt under byggnation med just de här tre systemen, vilket är ett bra underlag för att göra en jämförelse. Och alla projekt har nämnts här under morgonen. Först ut är Frostaliden i Skövde med stomma och korslimmat massivträ från KLH i Österrike som byggs för fullt, som Janne sa. Nästa är Plejadgatan här i Göteborg, också inflyttning under året lagom till höstterminens start. Ett studentbostadsprojekt med trämodulsystem från Lindbäcks. Vårt Örebrokontorsprojekt Fallskärmen, som ligger just i Örebro som ni har sett, använder en pelarbalkstomme av limträ Moelvens trä 8, som ett av de mest använda träsystemen för flerbostadshus här i Sverige. Så hur kan man då börja jämföra systemen på ett givande sätt? Finns det tydliga fördelar, nackdelar? Är det kanske så att en kombination av system kan passa bättre än att vara renlärig och hålla sig till ett? För att kunna göra en bra jämförelse för hur en arkitekt kan förhålla sig till de här systemen så behöver vi isolera ett antal viktiga parametrar som också blir utgångspunkter i den här studien. Och en självklarhet för valet av trä är såklart hållbarhetsperspektivet. Är systemen likvärdiga vad gäller koldioxidavtryck och resultat i en livscykelanalys? Flexibiliteten är också grundläggande och för ritande arkitekten är också en viktig jämförelsepunkt. Hur påverkar spännvidder planlösningar? Vilket utrymme finns det att skapa goda bostäder med effektiva men också vackra planlösningar? Hållfasthet är grundläggande begrepp som måste tillgodoses. Och som mångt och mycket hänger upp med flexibiliteten, men också möjligheterna att kika på hur högt man kan bygga. En fråga som diskuteras flitigt i träkretsar. Nästa punkt jag skrev här kan till som är diffus, närhet till träet, men en av de viktigaste för oss. Vilka arkitektoniska och hälsomässiga kvaliteter finns till exempel? Hur klarar man brandkrav i ett material man också använder att elda med utan att kapsla in hela stommen? Och hur klarar man en god ljudmiljö trots det lätta utgångsmaterialet som trä ändå är, precis som Fredrik nämnde nyss? Självklart så finns det väldigt många fler jämförelsepunkter man kan använda sig av. Man skulle kunna studera fukt, kostnad, byggtider med mera. Men för studiens skull så har vi ändå valt att fokusera på de här. För en mer utförlig jämförelse så får ni vänta på rapporten från studien som kommer här senare i vår. Men här och nu tänkte jag visa några snabba exempel på vad som kan skilja sig och vad utmaningar.
Om vi tar hållbarhetsdiskussionen till exempel. Vad påverkar positivt, negativt? Transporter är en viktig fråga. Där korslimmat massivträ och lintrestommar är effektiva. Men volymelement betydligt kräver mycket fler transportmil per byggd kvadratmeter eftersom man transporterar ganska mycket luft i de färdiga elementen som kommer från en fabrik. Mängden trä kontra andra material också viktigt. Där massivträ har en väldigt hög andel trä per kvadratmeter, volymelement betydligt mindre och limträstommar kan vara ganska oskrivet kort beroende på vad stommen kompletteras med, vilka väggar man fyller igen med. En diskussion också hur materialen kan återanvändas för byggnadens livsslut, förhoppningsvis långt fram i tiden. Om man tar en snabb titt på typdetaljer från olika systemen så ser vi direkt ganska stora skillnader. Massivträets enkla men trätunga sammanbyggnade tydliga skikt som man ser här längst till vänster lämpar sig exempelvis bra för demontering i en framtid. Volymelementets lätthet med mycket isolering ger en effektivitet om man adderar material som också är hållbara att fylla igen mellan trästrukturen. Limträstommens kompakta, ganska separerade delar ger möjlighet till en fri användning utöver själva stommen. Och de här karaktärerna ser man också återspeglas i möjligheten till flexibla planlösningar. Här ser ni till exempel ett typplan från Frostaliden i massivträ. En väldigt tydlig grundstruktur krävs med många bärande väggar. Men också flexibelt vilka måttkedjor som skapas inom det bärande systemet. I Frostaliden så innebär det här att alla väggar i lägenheterna kan göras i synligt trä, men också konstruktiva. Där lätta garderobsmoduler ställs in som extra rumsavdelare. I Pleiadgatans studentbostäder så är bilden en helt annan. Här finns ett rigidare grundsystem med tydliga modulmått som måste följas. Med lite eftertanke så kan ändå en grad av frihet fås. Genom att låta moduler växa ihop med välplacerade öppningar och rumsamband. Lite som Janne visade här innan. Och det är något som krävs när lägenhetsstorlekarna går över studentrummets enkla form som passar inom modulen. I fallskärmen i Örebro så kan man tydligt se hur bärlinjerna från pelar- och balksystemet ger en grundstruktur att förhålla sig till. Samtidigt så finns där en stor möjlighet att variera sig. Det blir istället ett spel där spännvidderna och höjden på bärningen står på motsatta sidor och man får balansera fram till en klar och tydlig lösning. Men vilka kvaliteter utöver gedigna planlösningar kan vi skapa i trähus? Vad kan vi som arkitekter addera med just trä som får människor att må bättre än i konventionella betonghus? Själv så tror jag att möjligheten att exponera träet och få en kontakt med det naturliga är en given kvalitet. Som till exempel i Frostalidens tydliga träkänsla i lägenheterna. Att dessutom få en tydlighet i strukturen med rena lösningar och få material skapar också en möjlighet för god arkitektur. Mest lämpade för den sortens kontakt är framförallt massivträstommen och limträets pelarbalk. Men för att få det synliga träet i det här enkla, rena systemet så krävs en del eftertanke. Vanligtvis så kläs alla träytor in med obrännbart material i trähus som vi bygger idag, både in- och utvändigt. Men det finns sätt att motverka det. Genom att byta ut en del av fasaden till ett obrännbart material så kan andra delar lyftas fram i rent obehandlat trä. Tekniska byten med sprinkler är också en möjlighet. Massivt trä har dessutom ett naturligt brandskydd där förkolningen bildar ett skyddande lager som kraftigt saktar ner brandförloppet. När det kommer till ljud så är framförallt bjälklagen en knäckfråga som vi har hört här också idag. Trä är med sin lätthet och behov av många infästningar för stabilitet en utmaning att kunna ljudseparera mellan våningar. Och det här löser de tre systemen på lite olika sätt. Volymelementets dubbla uppbyggnad är välfungerande men tar mycket höjd i anspråk och väldigt mycket plats. Precis som Fredrik nämnde här så tar också massiv eller limträ, bjälklagselementen, mycket höjd och kan vara svåra att använda till annat. Kanske är det ändå klokt att som massivträexemplet addera en tyngd i annat material för att minska den totala materialåtgången och höjden, i Frostalidens fall med hjälp av en pågjutning i betong. Och själv tror jag att nästa steg i träbyggandet är att slå sig ur de här givna systemen och istället för att ensidigt tänka trä, börja tänka rätt material på rätt plats. Frågan blir då såklart genast, vad är rätt material och ur vems perspektiv? Genom att väga ihop
nyttan och utmaningarna i varje enskilt projekt med en samsyn mellan arkitekter, ingenjörer, byggare och beställare så finns ändå möjligheter att åstadkomma hållbara byggnader för både miljön, plånboken och de människor som ska vistas i husen. Där en tydlig gemensam målbild skapas. Årstafältet i Stockholm, som Emily visade tidigare, har exempelvis möjlighet att bli ett sådant projekt där vårt vinnande tävlingsförslag utgick ifrån en kombination av olika system där lätta trämoduler samverkar med mer massiva trästommar. Så om ni är intresserade av mer kött på benen och vilka möjligheter vi ser i de olika systemvalen så är ni varmt välkomna att höra av er när rapporten blir klar framåt våren. Tack så mycket.